Hallå och välkomna till en ny vlogg. Idag står jag med Klasse på en parkering i Gustavsberg. Jajamensan. Och nu ska vi iväg på nya äventyr. Ja, neråt landet. Det blir neråt, neråt till Jönköping ska vi. Ja. Till en familj där som det spökar i en precis. Lägenhet. Ja. Och det har hänt ganska allvarliga grejer där så. Ja, men det ska bli intressant att se. Ja, och vi kommer inte berätta för Jocke eller vad som händer. Nej. För hon kommer få gå runt med oss. Ja. Och berätta vad som händer. Han kommer få sitta i bilen och vänta. Sen kommer vi gå in och se om han känner på samma ställe. Ja. Så det här ska bli en upptäcksresande. Ja. Och, vad man nu säger. Och sen efter henne då kommer vi åka till Falks grav och spendera natten där kan man säga. Skiffla snö säkert. Ja. Vad säger du? Det blir 15 minus kanske? Ja, ungefär. Så det blir härligt. Ja. Det gäller att pälsa på sig. Ja, jag har köpt en ny dunsovsäck i alla fall. Du har det bra. Jag har 3 liggunderlag bara. 3? Ja, 2 tjocka. Ingen sovsäck? Jo, sovsäck. Du ligger på liggunderlagen liksom. Ja, men det... Nej, men det ska bli intressant. Ja. Så att... Vi gillar väl synas efter vägen om ett annat. Ja, men då packar vi om bilarna så syns vi sen. Ha det bra. Vi tänkte det är bra 2 ställen ifall det inte händer någonting. Man vet ju aldrig när man nej, går. Precis. Men jag hoppas det händer någonting i den här lägenheten också. Ja. För det var lite sjuka grejer. Jag kan ju berätta lite för dig nu. Ja. Hon berättade ju att de har ju precis flyttat dit eller något sånt där. Okej. Okay. Och så har det börjat hända grejer direkt. Ena barn hade blivit biten i benen eller något sånt där. Sjukt. Ja, han sa det eller jag vet inte om det var hon eller han. Spöket bet mig. Ja. Det är lite konstigt. Och sen hade den ett märke. Men jag tror inte hon trodde på barnet just då liksom. Nej. Och sen är det en docksäng. De hade någon sån här antik docksäng, så gammal. Oj då. Så hon frågade om det kunde vara den. Och det skulle bli intressant att se om Joakim känner något på den docksängen. Ja, väldigt. Och sen är det... Ja, det är en massa grejer. Vi kommer inte riktigt ihåg alla grejer. Nej, det är svårt. Det är så bra minne. Ja. Jag skulle berätta en bra historia. Men... Ja, men hon får berätta själv. Sen som jag skrev till dig efter när jag hade varit hos min dotter över jul där. Jag måste jag släppa med mig någonting. Ja just det, det började hända grejer hos din dotter. Ja, där. Direkt när jag kom ner. Just det, hunden börjar reagera och springer ut samma tid till hallen varje kväll. Mellan 9 på kvällen och 8:55. Det är något som står där. Morrar och reser ragg. Oj. Gjort varje dag sedan jag har varit nere. Den är skuld. När de är uppe på övervåningen ska lägga barnen på kvällen. Då är både hundar och katter, de är alla uppe på övervåningen. Det är ingen nere. Oj. Och sen är det någon som dunkar där nere. Jaha. Ja. Så nu är du inte välkommen tillbaka. För jag är exorcist innan. Jag måste helt enkelt ner och hämta tillbaka det kanske. Ja, jag tror det. Men det är som så att jag tog med mig min säng ner dit, som de fick. Kan det vara fast typ, kanske följde med sängen? Det är det enda som jag tagit med ner. Ja, men du har säkert tagit med dig själv på något sätt. Och så kanske de tyckte det var intressant att stanna där. Ja, antagligen. Nej, det är sjukt. Du var för tråkig. Ja, tydligen. Jag gör ingenting. Blir inte rädd eller? Nej, inte tugg. Spännande. Skiffel hade du? Ja, skiffel tog den. Ja. Och storken är ju med sig stormkök och så. Storkkök. Nej, men det roliga är att jag kollar på någon så här dokumentär på SVT Play. Ja. Om så här döden i Djävskåpasset eller något där. Det är någon gammal, jag vet inte om jag uttalar rätt, men det är någon gammal så här myt eller legend. Ja. Då var det så här ryssar från universitet. Ja. Jag tror de var 8-9 stycken. Den har jag också för mig. Jag känner igen det där. De ska ut i vildmarken på något jättesvårt ställe. Ja. Sen hittar de alla döda. Ja.
och de ligger typ avklädda. Precis. De har skurits ur tältet. Ja. De hittar kroppsdelar som ligger lite här och där. Så det är så här mystiskt. Ja, precis. Och det var något liknande som hände uppe i svenska fjällen när de var 8. Okej. Okay. Och då vid det tillfället var det en som överlevde. Ja. Det var 7 eller 8 som dog. Det var alltid börja blåsa jättekallt. Ja. De var mitt på fjället. Så var det var säkert 15-20 minus. Och sen började blåsa storm. Mm. Så de kunde inte söka skydd och så blåsade alla igen. Okej. Okay. Och då börjar folk... Man börjar klä av sig, man gör så konstiga saker. Man blir nerkyld. Ja. Men apropå det, det var det jag tänkte på nu. Så ska vi ut i kylan. Ja. Så vi får hoppas att det går bättre för oss. Naturligtvis. Bra dokumentär då, annars var det... Ja, den var riktigt bra den där. På SVT Play, så du kollar den. Stolke! Stolke! Nu kommer den här. Det är ju 2 månader sen sist. Ja, det är länge sen. Ja, för fan. Nu är det så. Nu är vi samlade. Kyligt. Ja, det har fan mer grejer. Ja, alltså det mesta, det är ju, vad heter det, filter och grejer för dig. Alltså, hela ryggsäcken är full med filter. Ja, det är bra. Jag tänkte jag vill lite chansa. Jag hade någonting om 15 minus. Jo, det var just därför jag ville ha med mig. Biltema här i Linköping. Biltema, en bra butik. Jajamensan. Vi ska hem till, eller vi ska ta hem. Hem 24. Hur har vi? Titta. Det blir väl bra det där? Ja, det där räcker. Det räcker ju. Det var såna här också. Kanske... Nej, den där räcker. Jag tror det. Ja, jag tror det räcker. Ja. Det är samma skicka. Du kan inte filma det. Okej, då stänger jag. Så. Titta. Precis, nu får jag börja filma igen för nu har huset. Jajamän. Det är tillsagd att jag inte får filma där inne. Nej, det är fan inte. Tycker jag är dåligt. Ja. Jag har ju marschaller i alla fall. Ja. Vi kan värma händerna idag. Mm. Det blir lite donken tror jag. Ja, det blir gott. Vi är i Linköping. Så det blir donken. Sen blir det reka på Falks grav då, och se om vi kommer fram. Vi vet inte hur mycket snö det är där och om det är plogat dit. Ja. Det är väl lite det. Eller om vi kan sätta ner tältet. Ja, nej, men tältet. Jag är mest orolig för om vi kommer fram till själva platsen. Jag vet inte hur det ser ut. Ja. Nej, alltså det med ett helst ingen oro för att det går att lösa. Ja. Det är värsta fan att ta det svårt. Det är det där som låter. Det är det där som låter, eller? Jag tror det. Ja. Och det är på avisar bilen. Så vi ser något. Putsa upp rutorna lite. Här är lilla sjön från igen. Sacke. Sacke, ja. Problem att komma fram här. Ja, vi är på väg till Falks grav och det är inte plogat. Så vi åker på bilspår här, men det är precis som vi kommer fram här. Sakta men säkert. Ja, man försöker inte paja bilen liksom. Jävlar, nu är porrbelysning i skogen. Ja. Lys på dig själv lite. Jävlar. Det är coola bilder.
där. Ja. Nej, men nu är vi här. Jag har ställt bilen här. Jag kan lysa på bilen här. Så nu ska vi gå upp sista biten till Falksgrav. Ja, här är Falksgrav. Här står det. Allting. Falkanders, just det. Ja, jag får kolla det sen då. Ja. Va? Må ju kasta. Slottet. Bra. Ja. Jag tänkte nästan att ni... Att ni sitter bakom korset så kör vi med röd lampa så kör vi en sån thumbnail-bild. Ja. Det ser jävla coolt ut. Ja, man går runt med röd lampa så här. Liksom. Mm. Mycket bra. Ja, men du vet var det är någonstans. Jajamän. Ja, kung. Så nu får jag tillbaka från jag fryser redan. Ja, fan. Det här är ju... Här kan det nog hända grejer. Här blir tältning sen då. Ja, sen, ska du vända bilen då? Ja. Vi vänder bilen. Så. Hoppa, jag var Joakim. Vad är det här? Ja, vi tittar in en lägenhet som ska vara hemsökt. Ja. Jag säger vid namn Mikaela och kontaktar oss. Och, ja, hon ska visa mig strax var det är som mest hemsökt och vad som händer där. Ja, lite hotspot och sånt. Och då skickar jag ut... Ja, Joakim och Klass i bilarna. Mm. Ni får åka ner och handla kaffe eller något. Precis. Så, ja, det var väl det. Ja. Så nu ska vi gå runt med Joakim sen då. Här har vi Mikaela. Hallå. Hej. Så nu ska vi se om Joakim har rätt då. Mm. Eller Joakim har rätt om vi har rätt. Får vi se? Nej, om man känner någonting. Ja, det. Precis. Så där, då står jag här med Mikaela. Mm. Och vi är upp nere i Jönköping. Och varför vill du att vi skulle komma hit? För att det hände väldigt konstiga saker. Bland annat så knäppade... en kväll så drogs pallen över golvet när vi låg och sov. Pallen som är i vardagsrummet. Ja. Sen min dotter har sagt att ett spöke har bitit henne i foten. Och hon är liksom 1,5 år. Så det känns liksom... Som att inte hon pratade. Det var det du nämnde till mig och så sa att hon gick inte ens på förskolan. Nej. Men känner du igen någonting om beskrivningen? Typ det mesta. För han nämnde ju knackningar och sådär. Och sen... Och just att det var där jag sa att det hände mest eller liksom... Hotspotten var ju den pekade ut. Mm. Jaha, då kör vi igång här. Nu har vi riggat både sovrummet... Med typ det mesta liksom. Mm. Och ditt rörelselarm har gått igång nu. Utan som pep. Ja, precis. Och samma här nu också. Sjukt. Ja, det är sjukt. Ja. Mysigt. Men... Yes, då har vi kört här ganska länge nu. Mm. Nu tänkte vi lämna dig med massa övervakning här, så får vi se... Inte så snabbt mot dig, men... Nej, men se om det händer någonting när vi drar. Om det... Och sen kommer vi tillbaka imorgon runt övervakningen så ska Joakim göra en rensning. Husrensning. Mm. Och sen slänger vi ut den här sängen. Mm. Sen får vi kolla om det blir bättre sen. Jag tror det kan bli kanon. Kan du låna ut den till grannen? Ja, bara ta den här. Så nu ska jag sätta upp lite övervakning, Joakim, eller? Ja. Lite runt om. Mycket bra. Den här kameran ska ju med. Jajamensan. Sådär. Hallå! Sådär, nu är vi klara med spökjakten här borta hos Mikaela. Tyckte det var väldigt intressant. Men nu är vi på väg till Falksgrav igen och kör live ändå. Så nu har vi tankat bilen. Och vad det har blivit kallare, 14 minus. Ja, det blir lite kallt. Så det blir kallare än vi trodde. Men, ja, vi ska dit. Och, ja. Vi är väl där om 20 minuter. Sådär då, nu är vi framme här vid Falksgrav igen då. Ja. Och Hallå. När vi kom hit, det är bra. Ja. Vi parkerar bilen här. Varmt och skönt här. Ja. Det var som kallast, var det 14 minus? 14. Så jag vet inte vad det är nu. Men nu ska jag i alla fall rigga upp lite grejer och så jag måste ut med marschaller och lite sådär. Mm. Och sen drar vi igång live. Ja.
Så där, nu har vi avslutat en live. Vi höll väl på i en timme och kvart eller något. Ja. Sen gav fingrarna upp. Det blir så jävla kallt om händerna. Det är fruktansvärt. Man står så statiskt och håller en kamera. Fortfarande inte fått upp fingrarna. Nej, men vi fick ju ganska mycket rampod. Ja. Och... Det var så gott som hela tiden. Du tyckte du såg någon springa runt där. Och folk i liven såg grejer som sprang runt. Och så fick vi lite röster. Mm. Jag tyckte jag hörde någon sån här skrig. Det tyckte alla. Ja. Det är så konstigt. Så var det när jag drog i berg. Ja. Var det precis för kanske jag hörde ju, det var något ljud jag hörde. Ja. Det var som det var någon meter bakom mig. Ja just det, när vi bilen. Ja precis. Mm. Det var ju, men det var därför jag sa också där med att det var, jag sa ju att det var inget ljud läte. Nej. För att jag kan inte förklara ljudet, men att det lät. Men sen var det att det lät som det var bakom min rygg, bara någon meter bakom min rygg också. För det var ju som det där skriet, det lät också, men det går inte att förklara vad det var för någonting. Om det var någon så här kvinnoröst eller, jag vet inte. Det lät mer än som det var i fall. Det lät konstigt. Ja. Och jag hörde flera såna grejer när vi körde spiritbox, som inte kom från spiritbox. Nej. Som typ var runt oss. Ja. Så något skumt var det där. För det var ju det, jag först tänkte jag, så här, jag tänkte först och så bara, ni var konstigt, eller alltså ljud ni gjorde där. Ja. Men sen var det så här, men shit, men ni är ju inte där, ni är ju där borta. Ja. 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 Nej, men det var kul att köra lite live där, i alla fall. Ja. Testa din röda lampa, den var häftig faktiskt, och sen blåa var bra. Lite blanda lite. Det fungerade bra i liven. Ja, det tyckte jag. Och nu sitter vi och varmar oss med lite kaffe här i bilen. Dragit på värmen och snart ska vi ut och bygga tält. Fyffa. Och skotta. Ja. Skotta lite. Men det blir nice. Det blir fint. Får se om vi kan sova sen. Ja. Och bara krypa ner som man är. Eller om vi blir störda. Ja. Jonas. Jonas, ja. Jag bjöd ju in han. Ja, men han får komma. Jag har radion i fickan så vi kan ropa på han. Oh, nej, men vi syns väl lite när vi... Jag filmar nog lite i tältbygget sen. Ja, så. När vi har kommit på plats. Ja. Och sen inne från tältet. Men lite när vi bygger tält också. Det är alltid kul. Tja. Ja. Här blir övernattningsplatsen då. Perfekt. Bredvid graven här. Kanon, Joakim, eller hur? Ja, det blir nu ska vi slå tält. Här sätter vi upp här. Klassar med byggbelysningar. Mycket bra, mycket bra. Vad gör du, Klasse? Gräver efter guld? Ja. Leta mask. Leta mask. Här gör vi botten till tältningen. Nu är du bra, var det? Nu tar vi ingången mot... graven, eller? Ja. Mycket bra. Hitta. Nej, så dokumentera det här. Ja, men det är det som är roligt att ha. Jo. Där. Vad säger du? Är det där för tältet? Ja, det här är, men det här är ju vanligt tält. Jaha. Sen kommer ju ett rökskydd på det. Ja. Oj. Det ska en meter där. Va? Jag har typ en meter stång. Har du en meter stång? Ja. Ja, men det ska ju upp sen. Ja. Okej. Va? Blinka inte. Nej, det jag har hållit på bort. Försöka få bort. Jag kommer åt en knapp. Jaha, den har åkt isär där. Det ska vara någon jävla regnskydd. Joakim, vad är den? Nu är den nyran. Ja, den, det borde vara i den där samma... I den? Det var den ju. Det borde vara i det tältet på, antar jag. Det här är ingenting. Ja, nu har vi rest grundet i tältet där, men vi har glömt... Vindskydd har vi tydligen glömt. Så det blir inte nog att vi ska sova så här 16 minus. Vi ska sova i sommartält. Men vi får se. I värsta fall får man väl dra om det skulle vara så.
sätta sig i bilen. Nej, vi tror på det här. Jaha grabbar, 16 minus. 16 här ligger vi. Sommartält. 16 minus. Du kör utan vindskydd och... Jag vill skydd. Kör här. Norrländska snöar. Ja. Lika gärna kunna det är lägga på utsidan. Ja. Det var planerat. Härligt. Ja, hur fan. Klass, välkommen till Spökigt Sverige. Det är glamoröst. Hur fan, vi ligger här jävla. Köra live eller? Ja, kan jag göra det, live. Det här kommer bli fan en natt att minnas alltså. Ja. Det är bättre värt det. Ja. Var bara för själva upplevelsen. Joakim, du får ärva mina... Tack. Så jag sa, det här var planerat. Ja. Ja. Nej, nu lägger jag på. Det var... Så, kvart senare, jag nedbäddar också. Nu ligger Klasse. Hallå. Vi får ju hoppas att inte vi blir antastade av Johan Falk. Vad fan har du för lapp där under hakan? Ja, det är prislappen. Fan, vi får se hur det här går. Nej, det går bra. 16 minus. Fan vad högt upp det ligger, fan. Hallå. Jag har våningssäng. Ja, fan. Det är våningssäng för. Men då säger vi godnatt då så. Ja, godnatt. Nighty nighty. Ses imorgon. Godmorgon, morgon. Godmorgon. Fy fan vad det var kallt. Godmorgon. Hårt och kallt. Jag har varit förberedd så jag har varit kvar. Ja. Jävla norrlänning. Den är alldeles dyngsur. Ja, den är lite blöt lite. Ja. Men det kanske inte är så bra att ligga så här i... I myggtältet. Myggtältet. Minus 16 liksom. Men nu ska vi tillbaka då till... Ja. Nej, till vad heter hon? Mikaela. Ja, Mikaela, ja. Hämta övervakningen. Vad sa du? Det var jag som kommer ihåg namnet. Ja, det är bra. Nej, men så ska vi hämta övervakningen där och göra en rensning. Typ. Yep. Ja. Jag har inte sovit någonting. Det är för hårt. Ja, det är inte bra. Min luftmadrass jag skulle sova på, den var så stel så jag kunde inte få in munstycket. Den hade frusit. Det kan pumpa upp. Jävla bajskit. Ja. Halkskrap på morgonen här. Mysigt, mysigt. Upp och hoppa grabbar, upp och hoppa. Så Klasse, nu är vi med här i vloggen. Hallå! Nu sitter vi här i bilen helt djupfrysta. Man känner sig som Findus. Ja, fiskpinnar. Frostig på ryggen och... Tillbaka, det fanns lite varmt kaffe där borta, ska bli nice. Ja. Det var kvar där borta. Ja. Och ingen snö har kommit. Som tur är. Nej. Då hade vi inte kommit tillbaka. Nej. Nej, men det här är ju... Ja, ja. Ja, vi prickar av... Den här... Utan vindskydd. På vintern. Sova i myggnät. Ja. Ja, då är det is på din sida. Ja. På hela vägen. Ja. Och hela sovsäcken på sidan. Jag tyckte jag hade så mycket skumma ljud i morse. Ja, jag tyckte också. Jag tyckte att det var rätt som någon gick där ute, men jag tyckte... Ja, det tyckte jag också. Ja. Jag låg och lyssnade på det flera gånger. Ja. Hörde du också det? Nej. Det som gick? Ja. Jo, jag hörde också det. Ja. Jag tänkte, nej, det är någon av er som ligger och rör er, eller? Jag tänkte mest att det skulle vara någon som kom hit, någon framme. Nej, du lät ju precis utanför. Ja, såklart. Ja. Jag var beredd på att det är någon som skulle ruska på tältet. För det kan ju vara någon som skulle skoja med oss också om de vet att vi var där liksom. Men då skulle man ju ha hört om det kom en bil. Men ja, jo. Inte de har. Nej, men om de ställer mig nere så hör du inte. Nej. Då får ju gå dit som sagt. Ja, men det är vanliga människor som är läskigast. Ligger man i tält, då kan inte jag se mycket. Nej. Och så ligger man in kapslad i den så sovsäck. Ja. Man kommer ju inte ut. Det enda som han var ute var typ munnen liksom såhär. Jag tycker det var så kallt, man måste upp från näsan så blir det kallt. Ja.
Så efter ett tag när man låg inne och fick med luft. Ja, tydligen Michaela hon har mässat, det har hänt massa grejer. Direkt när vi gick där och åkte därifrån så började det bli massa ljud och grejer. Så... Och EMF-mätarna hade gått igång så jättemycket värsta sån. Jaså? Hon har inte mobilen på då. Nej. Så. Ja, får se, det kanske är på lövvapnet sen. Det är någon feg rackars unge. Ja. Jag tror det. Kanske är en unge då. Ja. Som biter håller på. Ja. Som du sa förut, vuxna biter ju faktiskt inte. Nej, nej, nej. Om de inte framför, är framförallt inte barn på fötterna eller nej. Och så just en barnsäng och så. Det är ja. Mer än en tror jag. Ja. Ja, det kan det i för sig vara. Det kan det vara, ja. Jag vet inte, en unge skulle göra allt som är där att... Nej, just det, du ser att det är en portal, då är det ju... Då kanske det kommer olyckor hela tiden. Sen är det, om det inte är någon portal, då är det något liknande. Mm. Vet du det? Men blir ren det, det är som allt som sker där. Jag har inte tidigare varit med om att en eller annan har gjort så mycket. Ja, det är så pass. Ja, då är det. Jag har ju kunnat rensa ställen där jag har mindre. Så, alltså, mycket har hänt men inte som det som att pallen har flyttat sådär och så. Ja. Och så där mycket, det är... men ändå att det har hänt mycket, men inte så där mycket. Nej. Då har det varit, flera. Ja, det var mycket fysiskt med det. Ja, precis. Jag blev attackerad och biten och så. Men man kommer ner i, ja, fint på vatten eller över vatten. Du ryker från sjön där nu. Det var inte vatten då. Men det är så länge. Ja. Vi hörde precis där inne. Hon sa att förrådet där lät. Vi hörde värsta smällarna därifrån. Om det inte är någon där inne så stämmer det lite. För det lät bra. När han kommer, då låser jag upp och kan vi hålla. Ja, för det lät när vi kom ungefär. Ja. En ganska hög smäll och sen lät den nu. Ja. Vi har stått där i 5-10 minuter nu. Två gånger har det låtit. Ja, två gånger. Och ganska högt. Ja. Så vi får kolla om det är någon där inne. Jag tror att det var någon där inne som för ja, det, låter så, det lät så, det kanske är sig, det vet vi inte. Vi får se. Vi väntar, hon är och handlar på en affär. Jaha, så det kan ha kommit folk och gått. Ja, det går så, det är omöjligt att veta. Ja, det är väl bara en dörr som ja. Klarar det. Kafka. Så får jag i ett av de där batterierna igen. Ja, du fick batteristrul. Vi fick ju samtidigt igår. Nej. Så där, nu är vi tillbaka dagen efter här. Mm. Och när vi drog, då började det låta. Så det, vi... Men det var bara några gånger, men det lät. Lite, så vi hoppas att vi har fått någonting på kameran där nu. Ja. Och så får vi tacka så mycket att vi fick komma hit också. Tack själv. Jättetrevligt. Och bara så lugna ner sen. Ja, och sen nu ska Joakim göra en liten rensning. Mm. Så då kanske det blir bättre. Plus att du har ju en kompis som säger att... Ja, precis. Att och sedan om det fortsätter, och det skulle vara så här att det ändå fortsätter, kan du bara höra av dig, för då kan det vara att jag och min kompis ihop gör det på distans, att vi gör det samtidigt. Mm. För de snackar om att det kunde vara en portal i den här sängen, lilla barnsängen. Jo, så. Det är, om det inte är någon portal där det är något liknande, att något, ja. Men för att någonting är det. Ja. Som, för att hon var ju inne på samma sak som jag, där att så mycket som sker här, det händer inte om det är något som portal eller något annat. För att det är inte bara som, det är inte bara en ande som gör så här mycket grejer. Nej. Det är som... Det är ju något mer som, som orsakar det. Precis. Ja. Så vi får se. Ja, det låter faktiskt intressant det där. Just det där med, som du säger. Jo, för det är därför jag vill också höra av det hemma mer. För att om det är något annat, det är lite svårare att få bort.
Då kan du vara tvungen att upprepa det. Så det är bra att du hör av dig. Så ja. Kan jag ta det att jag blir hjälp av den andra. Att vi båda gör det på distans. Ja, precis. Det är bara skrivet. Så fixar Joakim det. Jag måste hämta mitt kaffe. Joakim vill ju ha den, sängen. Kan han ha sina dockor? Ta med den. Han kan ha sina dockor i den. Min är från Tomera. Kommer du bärandes där på pendeltåget? Som på huvudet, som en barnsäng. Det här var kul. Jag skulle fan aldrig ta med honom. Jag visste att den hade så spuken. Nej, inte jag heller. Det är svårt att veta. Hade du fått den? Ja, barnen fick den av sin farmor och hon hade hittat den på loppis. Jaha. Ja, loppis är alltid sånt där. Precis. Ja. Det passar sig på loppis här. Ja. Jag ska känna in den mer för då kan jag varit inne på rätt spår. Låter illa där. Lite så. Joakim har fått spår, då får man passa sig. Ja. Ska du köra rensning nu? Eller? Ja, jag vill känna in. Ska du känna in? Jag vill ha lite historia om det. Mm. Vad kände du när du håller på? Du skakar ju som fan. Det är bara energierna. Att, när jag gör det, då blir jag ju kopplad uppåt. Ja. Och då är det att och man kan säga så här att det blev starka energier för att få bort det. Mm. Så blir det att jag känner av de energierna, så då skakar jag för att det är så kraftiga energier. Ja. Så därför då skakar jag liksom benen. Ja, så är det på henne i början. Det ja, precis. Återigen, tack så mycket för att vi fick komma hit. Och, ja, jättetack. Så får du se sen när filmen kommer. Och... Mm. Eller, ja, jag skickar ju filmen till dig först. Ja, så får du godkänna. Ja. Sen kommer det väl en liten vlogg från vår helhetstripp också. Här ska jag ordna lite kaffe då. Så. Ja, just det. Och så ses vi när vi ses. Ja, ha det bra. Ha det bra.